Vilket bidrag tror du kommer vara sämst? Sämst? Åh, herregud, you put me on the spot here. Inte vet jag. Jag får väl säga mitt. Vem är bäst i Mello förutom dig själv? Förutom mig själv? Så, jag vet inte. Alla. Favoritfärg? Och svart. När var första gången du sjöng framför en främling? Måste ha varit 14, 15. Oh, jag var nervös. Jag vet hur man säger nervös på teckenspråk. Nervös. Har du någon hobby? Köra cross. Hur känns det att vara med i Mello i år? Bra, bra, bra. Det känns jättebra. I vilken film hade du velat ha huvudrollen? Ooh! Så superhero film där jag är liksom en superhjälte. Jag har de här kroppstrumpen och bara lär det. Det var allt! Ja! Hur känns det? Det känns bra, älskling. Tack, Lorien.